veckorna. Idag tänkte jag att vi skulle försöka oss på att torka falukorv. Det har kommit en del frågor på det. Hur man gör. Jag har aldrig gjort det, så jag tänkte att vi provar. Blir det här bra så använder vi det i ett recept sen. Så att, ja, det är väl bara att sätta igång. Vi får försöka göra så jättesmå skivor vi bara kan. Som vi kan... Jag kan ju göra lite tunnare ändå. Så vi kan göra lite korvstrågan och få lite sånt sen då. Ju mindre skivor man gör, ju lättare är det ju att torka dem då. Så tänkte jag att vi steker på dem också. Så blir de lite lagade också. Känns lite skönare. Sen kan vi äta falukorv rå, det gör ju alltid jag. Jag tycker det är jättegott. Inte bäst kanske, men det är gott. Jag ska lägga upp dem i såna här högar. Jag ska visa varför. Delar vi dem en gång i mitten så. Så skär vi små strimlor här. Slänger vi dem i burk. Då har vi väldigt små bitar. Ju mindre bitar vi har, ju bättre är det både för torkningsprocessen och återprocessen. Hittat kryddorna till en riktig korvstroganoff. Lyckas vi med denna korvtorkningen här så blir ju den succé. Blir den superbra. Här kommer Albin också. Mm. Tjena. Tja. Jag ska torka korv. Då måste jag ha tunna små skivor. Små bitar. Är det typ falukorv? Falukorv, ja. Det är ju gött. Korvstroganoff gillar ju du. Tänk om vi kan ha med oss där när vi ska besöka Helags i sommar. Helags? Ja. Helags, det där lilla fjället i Jämtland. Ja. Härjedalen. Härjedalens högsta fjäll är det. Mm. Nej. Ja. Jo. Nej, inte högsta fjäll. Högsta berg. Pappa är tokig. När vi steker så tar vi lite vatten bara. Ingen olja, ingenting. Oj vad det är. Steker vi dig i två omgångar. Thank you.
hällt ur pannan lite bara. Så kör vi andra hälften också. Man smakar lite annorlunda när man har stekt dem faktiskt. Kör vi lite vatten igen. Det görs ju en del fett då när man steker den så här också. Och man ser här. Det är massor av fett här. Vi ska se här. Sköljer av det lite varmt vatten. Så, och så sköljer vi det då i lite varmt vatten igen. Får det stå där och rinna av där lite. Så vi börjar torka det här då. Så, då ska vi börja lägga upp det här då va. Då har jag klippt ut såna här pappersark då. För att nu är de här bitarna så små så de kan ju trilla igenom här. Det vill vi ju inte. Försöker vi. Lägger dem så att de ligger så lite som möjligt på varandra. Sätter vi locket på där. Tar vi dem. Och så flyttar vi dem till torken. Kör vi den på max där. Kör vi den på max där. Får vi se lite hur lång tid det tar. 8-12 timmar kanske. Det brukar ju ta någonstans där i kring. Vi provar så får vi se. Återkommer jag när det är färdigt. Så det är. Då har det här fått torka. Då tar vi och plockar av dem. Oj.
faller överallt. Vi får ta en ny stil. Man ser det, det är ganska mycket fett i det här. Så att man ska nog inte låta det här ligga för länge utanför kylen eller frysen liksom. Men om man gör en vandring så kan man ju ta de här maträtterna först. Och innan vandringen kan man förvara det i frysen. Det tänker jag göra i alla fall. Det är inte riktigt... Rätt så mycket fett faktiskt. Men det ser torrt och fint ut. Det känns torrt. Men det är väldigt fett. Det är väl så, falukorven är väl en ganska fet korv. Ja, man ser här, det är riktigt fett. Då blev det i alla fall. Se vad det här väger också. Nej, fasen. 255. In. 200 gram ungefär. Och det var 800 gram minus att jag åt lite och så det är bra. Jag kan ta lite, det var hushållspappret slut. Torka av lite utav det värsta fettet här nu, så får vi bort det också. Så, det var väl allt för den här gången då. Och vi hoppas att jag lyckas göra någon god korvrätt med detta. Håll utkik. Ha det bra så länge. Hej hej.